Kyss och shut no då. Är det något för nå... Helvete du på raket! Sug dick! Nope. Åh oh, fy faen, i helvete, Jan! Fan, jeg er dødd om du har dødt ned der, altså, i helvete. Skriker og hopper ned, og jeg fant ut hvor vi kan hoppe ned. Ok. Åh, oh, i... Hva? Ah, der var begge, ja. Yippie! Skal se om han andre finner veien ned. Nei. Kanskje man liksom springer på kanten og dropper ut for. Kødda! Damn! Det var close da! Ja du. Rape victim. Åh, jævlig styrke. Hører jeg bare rape victim, og så hører jeg bare deg. Åh, oh, gi meg styrke. Timing. Åh, så stamina. Ja. Er du dårlig kondis? Ja, litt. Får han på fjell i morgen. Fy faen. Oh, hello! Jeg tror jeg la være. Klatre din helvete. Ja, nå går det fort. Headshot. Med multe til. Man skulle låt Halo-duden si stemme gjennom alt dette her, så hadde du gått galt. Mhm. Triple Halo! Wow, wow! Ja, AIDS. Nei, AIDS-kett. AIDS. AIDS-kett, yay! Successfully got AIDS. Score. Achievement unlocked. Har ikke levd livet før du har fått AIDS. Ja, bare hive seg på. Oi, svart. Hive seg på. Nei. Nei. Han flaug jo faen med den retningen jeg sprang. Jeg skjønner, hva fart skal du igjen? Din er en tunnel. Åh, for i helvete. Nei! Hva du gjør på? Pisser du? Du stod mjuk, og så var det ingenting framfor deg, og så hadde du sånn pisselyd. Hva faen? Hva tror du? Jeg har rotet meg bort. Er det denne veien her, eller? Ja. Faen, ikke mange skotter du får, altså. Det var sånn. Why? Helvete, hva er det for dere? Jeg plutselig så jeg rett inn i en pål, eller hva faen? Jeg begynte plutselig å se rett mot veggen, og så bare, why? Ja, ja. Det var det som skjedde med meg. Smell hennes ass. Jep. Det så virkelig sånn ut. Rimming, dette da. Rimming og fårikål, så det sa på organisasjonen. Åh. Damn! Uh-oh. Spring igjen! Oi!
springer jag. Ja, det är det väl. Aj, aj, aj. Är du chips over? Mm, kanske. Ish. Jag klarar akkurat över kanten. Jag bara flög ned igen. Fy fan. Jag syns det här var nacken, men jag var inte stött. Fy fan. Nu fyller jag mig sitta där en fål. Jag såg över kanten och bara boom. Flög ned igen. Cut them? You cut them? Let me see. Oh yes, this is awesome. I don't get to live. So close, yeah. Oh. You're a yoke up on me. Rätt vid sin av mig. Helvete. Sen när ska du snacka om? Nej. Det är disturbingly god detaljer på nipplarna på den här fyren här. Allt du lägger märke till. Ja. Är det en bil eller vad fan? Ja, du disconnectar? Ja, internetet men jag skulle se plötsligt av. Ja, så pass. That's weird. Men vem så hostar nu? Ego fan. Nå, han kommer ju hålla samman då. För vi är på oss in, ja. Helvete! Oj, jävla bra. Svart. Ja, men vi har inte grappling hur. Kan vara angripa under vatten. Fuck this shit. Är det här va? Vi checkar med vatten, vär så snill. Hunter Walker, vad fan är det för något? It destroy nest to increase auto win powerful weapon. Okej, okay, jag fick 1 megawatten då. Ja, jag är 200 meter ifrån dere. Ska jag prova att komma tillbaka eller? Fan, jag står med så hytten och väntar. The fuck you destroy the nest. Skulle ni helvete. Ja, det har varit lite intensivt den planlagt. Var du färdig med den missionen? Jag vet inte fan. Jo, vi blev väl det. Varför ska vi helt enkelt göra det så här night drit? Var har det blivit av de vanliga missionerna? Jag har bara invasion. Ja, jag går. Jag går. What? Jag fan, det är inte vanligt nå. Vad fan, jag är ju... Vad är detta? Vad är detta för nå? Helvete du på haket, Poco, syv ditt! Hæ? Det er Poco, helvete, angrep meg. Nei, hva faen er du på haket? Det er kuken går til å svømme og! Nei. Rävål kan svömma, just saying. Okej. Är det då? Då springer jag. Human killed, ja. Fan. Kan vi ha 2 igen att dräpa? Ja. Han är på mig nu.
helvete altså. Jeg må springe mot dere, han er rett bak meg. Nei, kom her, kom her, kom her. Fuck! Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her. Yes! Ohohoho! Oh. Legendary blueprint. Victor-bildet på min skjerm er at jeg ligger på rygg. Nei, men vi sa jo ja etter når vi konfirmet og trykte at det kunne komme sånn nei, ah, ja. Drit. Og sikkert en eller annen fyr sa på at jeg ille befinner, at de må drepe folk.